Vad ska du göra när du blir gammal då? Vad ska du starta för företag? Howdy. Howdy. I'll är det namnet på företaget? Why, I don't understand that kind of language, son. I'll take my horse down. Ja. Är det cowboy-tema på... Okay, Corral and Dark City. And I will find myself a gal. And we will dance. Dance the square dance. And we will shout, yee-haw! Det är så. Men du, om du I'm åker poor, den här... lonesome cowboy. I'm very far